Hyresgästerna i kvarteret har fått vänja sig vid att tänka i termer av miljö, ekologi och kretslopp nu när lägenheterna ska renoveras. Och den manliga delen av de boende kommer att få lägga om vissa djupt inrotade vanor. Nu blir det till att sitta i alla lägen. Men inte bara fråga om nya miljöanpassade toastolar. Här gäller mycket annat i ombyggnaden också för miljöns skull. Och man kommer att kunna välja på olika alternativ. Ja, den första lägenheten är oerhört varsam, mycket, mycket sparsam. Den mittenlägenheten är då mer en normal renovering, som man säger, med en kretsloppsanpassning. Och sen har vi då en spetslägenhet som siktar sig på 2000-talet med vattentrappor, klimatanläggningar och liknande inne i lägenheterna. Just för att visa de boende när nu under hösten ska utvärdera och de ska få välja sin lägenhet eller sina val. Vilket intresse röner de här lägenheterna? Vad vill man ha? Ja, det är någon slags blandning mellan den varsamma och den mittemellan. Sen är det ju så att det kommer att bli någon form av smörgåsbord där man också kan då välja sin lägenhet. Sen är det ju uppbyggnadssystemen går inte att ändra på, utan det får ju bli ett val. Men resterande ska de boende själva kunna välja och därmed också välja olika hyresnivåer. Det är väldigt spännande att vara med om det här då. Det tycker jag är väldigt roligt. Men sen så är det då kostnaden, vad hyran drabbas, vilken hyreshöjning vi får och sånt. Det är vi rädda för, vi som bor här. Det kan bli för högt, men annars är det väldigt roligt att se det. Att vara med om ett sånt här pilotprojekt som går ut över hela landet. Mm. Om du skulle välja lägenhet här, vilken nivå skulle du välja så att säga? Nu står vi i lyxrenoveringen så att säga. Den är väldigt spännande, men min plånbok tillåter inte den. Blir du avundsjuk när du ser hur det blir? Nej, det blir jag inte, för jag tycker att det är väldigt bra att det gör på detta viset. För det behövdes ju göras här också.